Hej, hej, hej. Det har hänt en grej. Jag har ett hål i mitt ansikte. Jag har trillat och brutit mitt kindben. Därför ser jag ut på det här viset. Jag vill bara ha det ur vägen. Att jag är medveten om det. Det kommer att läka. Allting kommer att vara fine. Jag ska eventuellt opereras. Det är fortfarande väldigt oklart. Nu vet ni, vi behöver inte prata om det här mer. Så här är det. Det här kommer bli en liten annorlunda video än vad vi vanligtvis brukar göra. Så här ligger det till. Jag fyller år relativt snart. Jag fyller... I kommande sommaren så fyller jag 30 år gammal. Det gör ont i mig, det är jobbigt, jag hatar det. Men det som är positivt med att fylla år och det som är positivt med att fylla 30 speciellt är ju att man kan ha en hejdundrande fest. Och jag tänker att ni ska få vara med när jag sitter och planerar den. Det är ju flera än jag som fyller 30 år. Det finns ju andra människor i världen. Och jag har hört från höger och vänster om hur nice alla andras 30-årsfester är. Hur de har liksom fixat en massa och hur de har hyrt en massa nattklubbar och bjudit in så här 300 pers och jag måste uppa det här. Jag måste vinna över alla. Alla som har haft en 30-årsfest eller någon annan form av fest ska jag vinna över. Så det är det vi ska göra idag. Välkomna till Jennifer babblar och tittar på internet. Jag måste bara kolla så att jag inte har någonting olämpligt uppe här. Vi öppnar ett nytt fönster tror jag för säkerhets skull. Tips vill jag ha. Tips. Fest. 30-årsfest, dekoration, lekar, spexa ska vi göra. Bästa tipsen för att anordna 30-årsfest. Från dekoration till lekar. Oh, lululul. Kolla, det där kommer ju vara jag sen. Det där kommer vara mina ballonger. Mitt ballongarrangemang. Eat, drink, enjoy. Det kan liksom inte bli mer millennial än så. Skicka ut save the date. Oh my fucking god. Det är ju inget bröllop. Att skicka ut ett save the date kort för sin 30-årsfest. Det är fan en helt ny nivå av main character. Vi måste ju tänka på också att jag är ju inte gjord av pengar. Hon här, hon är gjord av pengar. Ballonger i taket. Krystra upp dessa ballonger i guld och vitt i taket. Det känns ju sexigt. Här är konfetti också, ännu mer guld. Guld och gröna skogar. Jag är en guldig, golden girl. Helium till ballonger. Vad är det man... Jag har en fråga, men det vågar ingenting jag vågar säga högt. Ja, Nej. Tallrikar till 30-årsfest. Här återigen, otroligt Tumblr. 2016 eller när fan det var man hade Tumblr. Det blir en Tumblr-fest. Tumblr-fest för 30-åriga kärringen. Vad fan är det här? Den har ingenting med temat att göra. Ingen lampa med kurvor. Jag vill inte att en lampa ska outshina mig. Jag vill visa mina kurvor. Alltså det här är ju inte en 30-årsfest. Det här är ju ett bröllop. Och det är inte ett bröllop jag ska ha. Find your seat. Folk måste ju få sitta var fan de vill någonstans. Det känns så jävla uppstyrt det här. Ballong. Arrangemang. Jag kan facka med lite ballongarrangemang. Jag ska ha som en båge och sen så kan jag liksom, vi ser i hålet här, där kan ju jag krypa fram när det är dags för mig att göra entré sen. Några timmar in. Då är det jag som målar fram här genom hålet bakom bardisken. Så säger jag surprise, surprise. Trillar runt lite, hälsar på alla och sen kryper jag tillbaka i mitt hål sen. Drinkbehållare med tappkran, det blir bra. Det är roligt. Plus att det blir ju som en bål fast det är liksom inte öppet så att alla kan hålla på och hosta och pissa i det. Det känns sanitariskt. Och det här ska vara en sanitarisk fest. Prosecco-pong, det skriver vi upp. Vi gör ett moodboard tror jag. Det här... ska vi ha med. Så, bra. Vad gör man på 30-årsfesten? Vi fokuserar på det viktigaste här nu. Frozen strawberry margarita. Älskar, men jävlar vad kladdigt det blir. Åh, ja, gud! Det är känd information hos mina vänner och mina kollegor och alla som någonsin har träffat mig att jag kommer att flytta till Hawaii en dag. När jag går i pension så ska jag ta mig en båt så drar jag till Hawaii. Kosta vad det kostar vill. Dör jag så dör jag. Men dit ska jag. Det blir som att så här, vi firar att jag är halvvägs dit ju. För det är när jag är 60 som jag ska göra det. Du ska vara med. Blue Hawaii blir den liksom fina drinken. Men sen så får vi också vara lite realistiska. Här har vi. Jennifer har inte tid eller ork att hålla på en hel kväll och göra en massa drink. Så då får man faktiskt också nöja sig med lite Red Bull vodka. En fancy fancy dryck till en fancy fancy dam. Vad ska jag ha för kläder på mig? Festkläder 2023. Jaha. Nej, vi gör så här. Fashion Week. Eller, vad heter det? Är det Met-gala som det heter när det är liksom superduper fashion? Här har vi några guldklimpar tror jag. Jag känner Rihanna, hon har det. Hon vet vad hon gör. Och det här är nog, kan nog vara jag. Här skulle jag kunna gömma mig här inne. Så sticker bara mitt lilla ansikte fram. I och för sig, jag tror att mitt ansikte är mitt sämsta features. Vi gör en upp och ner
variant. Att vi tar hela bollen och så sätter vi den bara över mitt ansikte istället. Så flantar vi det andra. Döljer det här. Det här är ju också så här, den här hatten. Här kommer påven och hon är 30 år gammal. Gudfruktig men också lite sexig. Den ultimata kombinationen. Det här är ju obviously asfett. Men det blir väldigt mycket boob. Grejen är att på en Met-gala kan man ju gå och se ut på det här viset. För det är en massa människor som du liksom... Ni känner inte varandra egentligen. Det är liksom för världen, det är inte för specifika personer. Ifall jag går runt med den här bland mina gäster så blir det som att jag visar ut mina boobs för mina vänner. Och jag, det känns opassande. Om jag får till min fest, alltså 300 pers, där 250 av dem är folk jag inte känner egentligen, då blir det här. Då jävlar ska det visas boobies. Ifall det blir 500 pers, då blir det full frontal. Vi gör så här. Most iconic Met Gala outfit. Most iconic. Jag har ändå fastnat för det här. Alltså. Vem är jag att inte vara påven på min födelsedag? Här har vi min födelsedags outfit. Very nice. Jävla bra det kommer bli. Party. Fails. Vad som kan gå fel måste jag vara beredd på så att jag kan undvika det. Oj, oj. Okej, ifall någon gör så där, om någon välter min kaka på det viset, då åker den ut. Say tally ho louder. Tally ho. Oh my god, idiot. Han kan ju inte. Det skulle inte hända när jag gör det, för jag kan. Men det är chill, för jag har ingen penis, så det där är inget problem för mig. Ja, det där. Ja. Så om det ska finnas en stång på festen så ska vi se till att secura den ordentligt. Det är ju faktiskt ett bra tips. Oh my god, idiot. Oh my god, idiot. Åh, fy fan, vilken idiot. Åh, herregud, vilken idiot. Inga motorcyklar på festen och inga barbröstade män som försöker stegra med en, vid en pool. Jag förstår inte vad det var han tänkte skulle hända. Han springer... Det där var meningen. Det där var 100% meningen. Det där ville han ju göra. Det han är besviken över nu är att det var på första våningen. Fan, hon försöker bara leva sitt liv. Låt henne vara. Jag vill ha de här människorna på min fest. Det här är människor med rätt attityd. Ifall majoriteten av mina gäster sitter ner och beter sig och har liksom trevliga konversationer, då ställer vi in. Det här är den sista stora födelsedagen där jag kan bete mig som ett drägg. När jag är 40 så kan jag inte bete mig på det här viset. Jag kan inte ha den här typen av fest när jag fyller 40. Men det kan jag ha när jag fyller 30. Det är fan barely, men det går. Ingen kan stoppa mig. George Bush! Oh my god! Där igen. Den här attityden är det jag vill ha på min fest. Ja, fy fan. Vi har alla varit där. Och det, jag respekterar dig för det där. Åh, fy fan. Åh, herregud. Det där har jag gjort. Jag har flygit av en bil på det viset. Jag satt på bakluckan och min kompis som satt i bilen fattade inte att jag satt där. Så han började köra och jag tänkte, haha, lite kul. Han vet ju att jag är här. Sen liksom drog han bara iväg, trillar av och slår bakhuvudet rakt ner i gatan. Tur väl dock att vi körde precis över en liten träbro då. Så mitt huvud slog liksom i träet och inte i asfalt. Vilket nog var tur. Annars hade jag nog fan dött, tror jag. Det är en sån fest vi ska ha. Festtema. Jennifer överlevde 30 år av det, att vara sig själv. Oh my god, idiot. Åh, vad trött hon är. Gifter jag mig med det här? Den här mannen som inte ens kan öppna en fucking champagneflaska på vår bröllopsdag. Beta-gener. De är definitivt inte gifta idag. Vi har fått lite inspiration här nu. Vi vill ha skitfulla människor på festen som dräggar loss. Om vi har en stång så ska vi secura den ordentligt i taket. Ja, det var nog det. Vad mer har vi på en fest? Något som jag är ett otroligt fan av är ju att spela Jag har aldrig. Det ska vi ha. Jag har aldrig 30 frågor som sätter igång festen. När man spelar Jag har aldrig. Ett stort problem är alltid att folk sitter och bara, jag vill inte, jag kommer inte på. Så jag förbereder frågorna så behöver ingen hålla på. Plus att då får jag välja själv. Nu är det ju bara att vi ska komma på vad som är lämpliga frågor. Fantiserat om någon i det här rummet, det kan bli stelt. Beroende på hur många som är där. Ifall det är liksom 300 pers, då kan det vara vem som helst. Men om det är liksom 10 pers eller 5, då
då blir det konstigt. Blivit utkastad från en krog. Det är ändå en liten försiktig början. Då får jag också en möjlighet att show off lite. För jag har aldrig blivit utkastad från en krog. Även om så borde ha varit fallet kanske flera gånger. Råkat ramla om kull på bussen eller tåget. Det är ju liksom ingen... Det har ju hänt. Det kan vara en liten mittenfråga. Fejkat en orgasm. Den kan vi nog... Den är tam egentligen. Men det är också så här... Mina arbetskamrater kommer vara där. Personligen så har jag inga gränser när det kommer till någonting. Så jag har inga problem med det här. Jag är mycket för att berätta alldeles för mycket och alldeles för intima saker om mig själv. Använt falskt ID. Var får man tag på det? Här har vi frågor att ställa till din crush. Dejta någon endast för deras utseende. Fan inte, helt ärligt. För snygga människor är ofta inte så kul. Jag har aldrig ångrat något. Oj, oj, oj. Let's not open that door. Jag har aldrig varit nervös framför någon i det här rummet. Oh. Jag är nervös framför alla, så det kommer definitivt bli ett ja. Att fråga nära vänner. Nu kanske vi kommer till lite juicy juicy. Jag har aldrig kysst min bästa kompis. Jag har kysst många av dem. Speciellt när jag var yngre. Det var innan man insåg vad det var som för sig gick där inne. Varit i slagsmål, pass. Aldrig blivit arresterad, pass. Nu när jag tänker på det, det kanske är bra om jag väljer frågor som jag har gjort. Bara så att det blir liksom så här, åh, alla tittar på Jennifer, så att allting handlar om mig. Fokus på mig, inte på någon annan. Jag vill inte ha att så här, någon annan har gjort någonting jättekul som inte jag har gjort, så får de berätta en jättenice historia, alla skrattar och alla har kul. Det är inte så vi ska ha det. Alla ska skratta och ha kul åt mig. Jag har aldrig missat en high five så otroligt mycket. Det är ett jättemysterium för mig hur folk kan liksom hur ni siktar. Det värsta är den här. Hur fan gör man? Varje gång någon drar fram en sån här så blir jag skitnervös. För jag vet att jag kommer förmodligen att missa. Dock glädjen när man träffar. Men då blir det också pinsamt att man ser på mig hur glad jag blir. Jag är inte den här med mig bara. Interagera inte med mig överhuvudtaget. Jag kan inte bete mig som folk. Jag har aldrig räddat någon annans liv. Jag kan knappt rädda mitt eget liv på liksom daglig basis. Så jag tror inte jag ska lägga mig i andras. Fräcka jag aldrig frågar. Nu jävlar. Vi kanske behöver undvika många av de här frågorna. I och med liksom... Mina kollegor är där. Det känns som att jag knappt ens borde läsa upp många av de här frågorna ens i den här videon. Jag har aldrig haft en sexdröm om någon i det här rummet. Det blir ju stelt. Som sagt, 300 pers, då är det ju så här, ja, det kan vara vem som helst återigen. Men är det färre, om det är 3 pers, då blir det konstigt. Man vill ju både att det inte ska vara en själv, för då blir det pinsamt. Men det blir också så här, om det inte är jag, då känns det lite så här, jaha. Vad är det för fel på mig? Vad är det för fel på det här? Fan, det är mycket här som är så här, det är jättekul. Men kan jag ställa dem till mina kollegor? Förmodligen inte. Det finns ju ingen speciell kategori. Jag har aldrig frågor som man ställer till sina kollegor. Ah, jävlar, jag läste fel. Jag har aldrig kysst någon offentligt. Jag läste det som jag aldrig kissat på någon offentligt. Dyslexin är raging. Men... Ja, en av dem är ju sann. Jag tänkte att jag skulle lämna det där lite osagt. Men det är kysst offentligt har jag gjort. Ingenting. Vi kan inte hålla på så här, Jennifer. Det blir alldeles för mycket. Dum. Håll inte på så här. Det är därför som det blir så dålig stämning och olämpligt hela tiden. Jag har aldrig mobbat en klasskamrat. Aldrig skulle jag. Jag är inte en mobbig människa. Jag var med på andra sidan av det. Det är många obearbetade trauman som vi inte ska gå in på här. Jag har aldrig någonsin sett en film som är klassad som R. Är det att det är en liksom... Vad betyder det? Det är typ 18-årsgräns eller någonting sånt där. Eller 15 eller vad fan är det? Jag har sett filmer som är som man inte får se när man är ett litet barn. Om det är det som det betyder. Det är ju inte som att jag sitter här som 29 år gammal och bara, ah nej, det är 15-årsgräns. Ah nej, det kan jag ju inte titta på. Eller är det här spelet gjort för små barn? Säger ni att jag har aldrig inte gjort för en 29-åring? Det kan inte vara så. Så kan det inte vara. Nej. Här har vi vårt moodboard än så länge ju. Jag har aldrig, det ska ju vara med. Här har vi den här dansstången och tydlig, så här sätter du upp den så att jag blir påmind om att den måste sitta där ordentligt så att ingen trillar ner. Här har vi 3 stycken mood liksom bilder på vad är det för stämning det ska vara. Hur ska jag vara på min 30-årsfest? Här har vi 3 tydliga beskrivningar. När någon undrar var är Jennifer någonstans? På det här viset kommer de att hitta mig inne på toaletten och säga
Det var det här hon ville. Teman. För att det ska vara en lyckad fest så måste det finnas ett tema. Disney-tema. Ah, nej. Årstider. Väldigt diffust och dumt. Folkparkstema. Tillbaka lite till Smålandsskogarna. När man dansade på dansbana. Det temat skulle ändå kunna vara lite fett. Problemet är bara att stockholmarna fattar ju inte. De fattar ju inte charmen i det. De kan ju inte ens dansa bugg förmodligen. Och då är det liksom värdelöst. Film eller tv-serie. Ooh, Pirates of the Caribbean tema. Där tror jag fan att vi har någonting. Pirattema. Och jag måste få vara Captain Jack Sparrow. Jag vill klä ut mig till Captain Jack Sparrow. Jag vill att någon ska titta på mig och säga så här: shit, vad lämpligt. För du är typ som han. Här har vi mig. Så jag kommer att vara klädd som Rihanna. Den här påvegrejen. Och sen gör jag ett byte. Jag kryper ut ur mitt ballongarrangemang. Som påve. Och säger välkomna hit. Alla hyllar mig. Och jag är påven. Välkomna till Vatikanen kanske jag säger. Och sen... efter en liten stund så krälar jag ut ur ballongarrangemanget igen. Borta en stund. Kommer tillbaka från taket som Captain Jack Sparrow. Här har vi det. Det här är planen för hela jävla festen. Och sen så gör vi Prosecco-pong. Nej, sen så kör vi Hawaii. Nej. Först så välkomnar vi alla med en Blue Hawaii-drink. Innan jag har krypt ut ur arrangemanget. De dricker den. Sen blir det Red Bull vodka för resten av kvällen. Den är med i hela liksom tidsspannet. Sen gör vi Prosecco-pong. Och då är jag med. Då har jag krypit ut som Captain Jack. Nej. Då är jag påven. Sen kryper jag iväg. Alla fortsätter ha kul och dricker mer Red Bull vodka. Någon dansar på den här dansstången och den trillar inte ner. Jag kommer tillbaka som Captain Jack Sparrow och sen liksom efter en stund så blir jag det här. Jag har aldrig är i slutet. När alla roliga är kvar och alla de tråkiga har gått. We got something cooking here. Jag har haft många roliga stunder med såna här glowsticks. Det kanske vi kan ha. Jag tror inte det blir tydligare än så här. Till det här moodboardet så ska vi också ha med hur glad jag är. Jag ska inte titta igenom mina bilder så här offentligt. Vi kollar i telefonen istället. Hur kul ska Jennifer ha på sitt kalas? Så här kul ska jag ha. Vi ser ju hur taggad jag är och det är så här kul vi ska ha det. Här har vi Jennifers 30-årsfest. Det är planerat och klart och vi vet att det ska hända. Och med det så är vi klara med den här videon. Det här var kanske inte det ni ville ha. Gilla och kommentera om ni tyckte att det här var kul. Jag gör det gladeligen igen om ni vill. Vill ni inte så skiter jag väl i det då. För omväxlings skull tyckte jag att det var lite kul i alla fall. Men ni får väl säga till vad ni vill att jag gör. Jag kommer göra spelvideos igen. Det kommer ju ske. Ja, hej och hå. Välkomna tillbaka en annan gång. Tack för mig och hej.